spaken rivs på skar, ser ut som att en öppning in i... Det är någonting där bakar för. Ungefär som att man skulle kunna gå in i någonting, någon hårdighet i backen. Vad det är för något? Det vet jag 17, men någonting är det. Eller ingenting. Ja. Det är alltså nere i botten på den här ravinen som jag var igår. Jag är ganska säker på. Så att på något sätt ska jag ta mig ner igen. Ja, det är visat sig.